Han kommer från Rönne. Okay. Ja. Är det bra? Ja, boka. Han sa att han var åspackad igår och sa att han skulle spela. Pia Sevelin. I think this is a bit too flashy. Yeah, the ball, I don't really like it. Oh, yeah, get this time. Sebastian Wilkinson. Gideon, Jan Kitchan, Rahim, this one.
Kardemir Robert. Kim? Ja. Kåre har inte kommit. Då spelar du Stefan nästa. Thank you.
Olof Grände. Olof. Leaves a walkover. Hans, you are in the next round. Lucky Libby! Ja, ja, helt klart. Gammen blir väldigt god spåret, selv om han har bedre bo, men... Det kan ju lätt under en hel gammel eller kan ta av. Nej, det är liksom det. Ja, så... Thank you.
I don't think he doubled, right? Yeah, maybe that's why it's right. Like primer, so. Yeah, come on. Lay into så det är rart att skulle se det. David Brown. Hello.
Can I have your attention for a little bit? We have had five juniors playing a juniors tournament, a round robin of one pointers, and we have a winner. We have Federico from Italy. So we have an international juniors tournament as well. Jag hade blivit för den där. Thank you.
Så den kuben var nok litt tidligere, da. Jeg hadde dobbelskudd, men det var ikke noe sånn mer, så jeg støtter for det. Thank you.
När ska man ge upp av igen? Det var någon gång då i den.
So, also in the juniors event, we have had a third and a second place, and a fourth and a fifth, but they don't get an award. Third place is Niklas from Gothenburg. Second place is Oliver from Gothenburg. And as we announced before, the first prize goes to Italy. Federico. Pia Sevelin, Patrik Gullberg. Ja, det är det.
Henry Virta. Play like shit, that's what I do. Thank you.
What a game. Ah, men det verkar gammal. Det såg ut som det var tämligen... That's why I moved this one, but I think it's wrong. Right, because it's open. Keep it to get more shots. Yeah, and you have an opening here. I just felt like I want to get up to gammal. Okay. Mm. It was wrong. Men jag får luftet ut av med Tote och femman, och jag fick klara på sig. Hvorfor det? Jeg har prøvd det mer gammel, men jeg hadde jo allerede gammel safe as jula, så det var en kjempetatt jeg er enig i. Nei, men det er ikke at jula skal. Det er jo bare for det. Det er jo fint. Speedgammon players to go right away. Anyone for speedgammon to play right away? Morten? Okay.
Så vackert ut då. Jag är liksom ja, det var så helt. Fick kört den bak och så. Jag kan lita på röstningen.
Speedgammon spots to sell still. We need to fill up the Speedgammon bracket, so if you're free, come and play Speedgammon. Anyone to play Speedgammon right away? Easy decisions. Thank you.
Four people for a 100 jackpot. Last four people for a 100 jackpot. Matthias, Rasul wants one more player for a 100 jackpot. Det är så.
Fick den jokern och så klart oss nu umiddelbart med 600. Nej, det är du utan det. Den var helt på det. Den är hemskt dålig alltså. Det tycker jag nu. Får du att den... Vad sa du? Får du säga att den var dålig? Att den var dålig? Ja, jag riktigt fick att du satt satt i tanken. Jo, ja, precis. Han är det. Jag kan inte alls säga en kubb där alltså. Så här. Men det är klart, då rullar du väl fem så. Ja, det är det. Ja, det One person for speed gammon? Where from?
Speedgammon spot to go right away. Anyone for speedgammon to play right away? Jesper, jag fixar till det här nu. Hoppet tar han.
You have an anchor there, and it's easy to. So yeah. The boy is so good. I just couldn't see no kill back. One play. Oh, we are playing the yes. The next one. Yeah, yes. Okay, sure. Yes. Yeah. Well, no, look till yep. Mot Mitch again. So, yeah, I'll see. Ja, nej, jag tappade det. Lite för tufft med kubrotering. Nej, då har du en chans till då. Ja, ja. Men så hade jag också... Jag hade en del jokrar i kritiska ögonblick som lånade till att vinna kubagamlen. Så snuddade
Sånn er begge. Thank you.